sitta upp hit nummer 70. Där vi har Mårten Nyberg 19 poäng. Jon Fransén 16 poäng. Dennis Strömholm. Rickard Karlsson 12 poäng. Joakim Svensson 10 poäng. Och Jesper Karlsson 7 poäng. Ja, då får vi se om den gasglade mjölkbonden ifrån Silverdalen kan plocka ännu en fullpoängare. Ska vara ut Runessons bil först så får vi veta resultatet alldeles snart. Ja, i alla fall tummen upp och då ska vi snart släppa iväg dem. Och där har vi starten. Inte lika övertygad som de andra hitarna. Det har man ju sällan sett. Och nu är det Jon Fransén som är uppe på en andra plats. Joakim Svensson är en hela tiden omkör idag. Men där var det ju målgång så det gjorde ju ingenting. Grattis Dennis! Och 5 poängar av Jon Fransén. Och 4 poängar av Mårten. Vill fighta, i alla fall vill gasa ner. Det är inte slutet på matcherna. Ja, nu är det slut.